Som undersköterska i hemtjänsten så känner jag att det är ansvarsfullt, meningsfullt och god kamratskap. Jag har utvecklats i mitt arbete som undersköterska genom att jobba med goda kollegor som har bra kunskap. Jag jobbar med många omsorgstagare. Jag har ett bra team runt omkring mig med biståndshandläggare och samordnare. Där tycker jag att man ska vara ansvarsfull. Man ska vara lyhörd för sina omsorgstagare. Och vara flexibel.